Tja tja! Lördagkväll. Jag är ganska trött sen igår. Jag var ju ute med tjejerna igår som sagt. Och det var ganska kul. Men dock så var det några som skrattade och pekade på mig. På stället vi var på. Och det är så himla tråkigt med avundsjuka tycker jag. Jag förstår inte varför man ska behöva trycka ner folk. Bara för att någon ser bra ut. Jag begriper inte det. Ja, i alla fall. Hände ikväll då. Melodifestivalen blir det ju då. Kan vara ganska kul att se. Det är vissa som är så himla duktig på att sjunga. Och jag har alltid velat sjunga jag också. Och ja, jag vill inte skryta men jag är inte den som skryter. Men jag kan sjunga ganska bra. Det är många som har sagt det till mig så ja. Jag kan sjunga bra, det kan jag. Så det kan hända att jag kommer att söka till Idol nästa gång. Faktiskt. Ja, och jag antar att ni vill höra någonting. Höra mig sjunga någonting. Så ni kan bilda er en egen uppfattning. Så jag tänkte ta en låt som jag tycker väldigt mycket om. Som är väldigt fin. Och ja, här kommer den. If I could stay, I will only be in your way. So I go, and I know I think of you every step on the way. And will always love you. And I will always love you. Ja, det var det. Hoppas ni tyckte om det.